Mathias Trygg, vi slår Frisk Asker 3-1 og går til semifinalen. Der får vi motstand av Stavanger Oilers. Hva tenker du om det? Nei, det blir tøffe og jevne kamper, det tenker jeg. Det er alltid tøffe og jevne kamper mot Stavanger, og det er jo alltid en semifinal egentlig, så vi gleder oss egentlig til å møte dem, og det blir, ja, vi er klare. Vi har jo hatt et OK grep på dem i år. Vi har slått dem her hjemme og i Stavanger. Er det noe vi tar med oss som positivt? Ja, klart det. Det er mye bedre å ha med seg det i bagasjen. Da ser man hvordan at det er mulig å slå dem både der oppe og her hjemme. Og, skal si det er et godt lag, men jeg føler vi er også et godt lag, så det skal bli bra det her. Det sies at det er en større fordel å gå fra den lille banen til den store enn det er å gå fra stor til liten. Er du enig eller uenig i det? Nei, både og. Det er jo litt uvant ofte i første byttene kanskje, at det er litt mindre i bane, men samtidig så, ja, så er det uvant for dem å komme her igjen når det er større, men hva skal jeg si, når vi spiller der annen hver dag, så er man, eller annen kamp, så blir man mer vant til det, så det er ikke så stor forskjell som når du kommer der en gang i halvåret. Takk skal du ha. Filip Gunnarsson, det ble fjerde seier på Jordal i dag. Ja, det ble det. Det var satt faktiskt långt innan, tycker jag. Vi börjar första perioden katastrof. Dåligt från alla håll. Men Söberg är som tur bra idag och håller oss in i matchen, så vi lyckas vinna till slut ändå. Du fick spela första och sista kampen här. Ja, exakt. Det blev så när jag blev avstängd, men nu ser vi framåt mot fredagen här. Men du kom ju med friska ben in i denna kampen idag, och så fick du pucken till slut i garderoben här. Jo, friska ben, det ibland kan det vara en fördel att vila, ibland kan det vara en nackdel att vila, men och ja, det var som det var. Det var lite svårt att vara borta länge, eller över en vecka. Så det var lite så här svårt att komma in i grejerna, men det blev bra till slut, och nu är det viktigaste att vi är väl förberedda mot fredagen mot Stavanger, för det kommer bli fullt ös direkt, och då kan vi inte uppträda som vi gjorde första perioden då. Det blir bäst av 7 mot Stavanger också. Dere har ju par seire mot Stavanger denne säsongen som begynte ganska trått, men nu är det mer i sig och dere har troa. Jo, exakt, men när det är slutspel då börjar vi på noll, så det spelar egentligen ingen roll om vi har förlorat eller vunnit, men vi gjorde en bra match sist där, och vi åker dit med bra självförtroende, så vi ser fram emot det. Och drömscenario blir då Vålinga Storhammar i finalen. Exakt, det är där vi går för, men det är ett hårt jobb som ligger bakom det. Och Stavanger vet vi kommer till DNB, om vi inte är med då blir det problem, men senast vi var där uppträdde vi bra, och jag hoppas vi gör det på fredag också.